Bibelkikaren.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar till Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om försoningsdagen hittar du i tredje Mosebokens 16:e kapitel. Detta är ett utdrag från kapitlet. Herren talade till Mose efter Arons söners död, de som dog när de trädde fram inför Herren. Gud sa till Mose, varna din bror Aron så att han inte när som helst går in i helgedomen bakom förhänget där arken och försoningsstället finns, för då dör han. Eftersom jag vill uppenbara mig i molnet över försoningsstället. När Aron har offrat en ung tjur som syndoffer till försoning för sig själv och sin familj och slaktat sin syndoffertjur, ska han ta ett fyrfat med glöd från Herrens altare, fylla sina händer med välluktande rökelse, krossat till fint pulver, och bära det innanför förhänget. Där ska han inför Herren placera rökelsen på glöden, så att ett moln av rökelse täcker försoningsstället över arken med förbundstecknet, så att han inte ska dö. Därefter ska han gå ut och offra bocken som folkets syndoffer, bära in blodet innanför förhänget och stänka det på försoningsstället och framför den, precis som han gjorde med blodet från den unga tjuren. När han har fullgjort försoningen för det allra heligaste uppenbarelsetältet och altaret, ska han föra fram den levande bocken, och under det att han lägger sina båda händer på den, bekänna Israels folks alla skulder, överträdelser och synder. Han ska lägga dem alla på bockens huvud och skicka ut den i öknen, ledd av den man som har blivit utsedd till uppgiften. Bocken ska alltså bära bort deras synder till ödemarken och mannen ska släppa den lös ute i öknen. Mannen som lett ut bocken i öknen ska efteråt tvätta sina kläder och bada innan han får komma in i lägret igen. Den unga tjuren och bocken för syndoffret, vilkas blod förts in i det allra heligaste för att skaffa försoning, ska bäras ut utanför lägret och brännas tillsammans med huden och de mindre organen. Den som bränner detta ska sedan tvätta sina kläder och bada innan han återvänder till lägret. Detta är en stadga som alltid ska följas. På den 10:e dagen i 7:e månaden ska ni ödmjuka er själva och inte utföra något arbete, varken ni israeliter eller utlänningar som lever ibland er. Detta är den dag då ni försonas så att ni blir rena. Ni ska renas inför Herren från alla era synder. Det är en sabbat, en vilodag, och ni ska ödmjuka er själva. Stadgan gäller för all framtid. Uppgifterna på försoningsdagen ska utföras av den smordöverste prästen, som blivit avskild för detta av sin far. Han ska ta på sig de heliga linnekläderna och skaffa försoning för det allra heligaste uppenbarelsetältet, altaret, prästerna och allt folket i menigheten. Detta ska vara en evig stadga för er. Försoning ska skaffas för Israels folks synder en gång om året. Dagens bibelavsnitt kan tyckas främmande, men det är späckat med referenser till Jesus. Försoningsdagen har till och med färgat det svenska språket. Vem har inte hört eller använt uttrycket att göra någon till en syndabock? Utan att de flesta egentligen förstår det är det en referens till försoningsdagen och den tredje Moseboken. När vi använder uttrycket syndabock så menar vi att vi utser någon som får ta skulden för de andras räkning. Det är ju exakt det som Jesus gjorde för dig och mig, för att vi skulle bli räddade. Uttrycket kommer från de två bockar som användes under försoningsdagen. En av bockarna offrades på altaret efter en reningsprocess av både altaret och översteprästen som skulle genomföra offret. På den andra bocken så lade översteprästen sin hand och bekände folkets alla synder. Och på så sätt överför man skulden för synderna på bocken, så att den blev en syndabock. Bocken ländes sedan ut i öknen för att dö. Vi vet från judiska skrifter att det knöt ett rött band i bockens horn som en symbol på syndaskulden som bocken nu fick bära.
och att det bandet sedan ändrade färg till vitt efter att bocken dött i folkets ställe. Allt detta pekar oerhört starkt på Jesus som är den slutgiltiga syndabocken. Utan att veta om det så var denna offerrit en symbolisk handling som gjorde anspråk på den riktiga syndabocken i Guds räddningsplan för mänskligheten, nämligen Jesus själv. Jesus är judarnas messias. I den messianska profetian i Jesaja 53 kan vi se att en av messias viktigaste uppgifter var att bli syndabock i folkets ställe. Vi läser från Jesaja, citat: "Han blev sårad för våra överträdelses skull, krossad för våra missgärningar. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid. Genom hans sår blev vi helade. Vi gick alla vilse som får. Var och en valde sin egen väg. Herren lät honom drabbas av all vår skuld." Slutcitat. Denna profetia fick sin uppfyllelse 700 år efter att Jesaja uttalat den, i och med att Gud kom som människa och lät sig bli syndabocken som offrades i ditt och mitt ställe. Det som är ännu mer fascinerande är att du kan läsa den judiska Talmud att 40 år innan templets förstörelse så slutade Gud ta emot syndabocken som ländes ut i vildmarken. Vilket betyder att den inte dog utan istället återvände. Och vidare står det att det röda bandet bytte inte heller färg till vitt. Det här skakade om så pass mycket att det blev nedskrivet i Talmud. Jesus korsfästes runt år 30, vilket är 40 år innan templets förstörelse. Anledningen till att Gud efter Jesu död uppståndelse inte längre tog emot syndabocken är att den inte längre symboliskt kunde peka framåt mot Messias offer. Den riktiga syndabocken hade ju kommit, och då är det honom vi måste lägga vår skuld på. Geten som syndabock har alltså spelat ut sin roll, och därför tar Gud inte heller emot den. En annan intressant parallell är att Jesus fördes utanför lägret för att dö utanför Jerusalem, precis som syndabocken gjorde. Men till skillnad från de båda bockarna så var Jesus 100% rättfärdig och helig. Så det behövdes inte en ren bock som offrades på altaret och en syndig bock som leddes ut för att dö. Jesus var båda bockarna i ett. Vad kan vi då lära oss av denna historielektion? På samma sätt som Israels folk behövde syndabocken för att bli upprättade och för försoning, behöver vi vända oss till Jesus för att få försoning. Det finns ingen annan försoning, upprättelse eller väg till gemenskap med Gud. Jag tycker också att det är intressant att det var viktigt med bekännelsen. Det var genom att bekänna synderna som det överfördes på syndabocken. Därför var det också viktigt att bekänna alla folkets synder. Jag tänker att det finns en dimension av detta som är viktigt än idag. Och i första Johannesbrevet står det, citat: "Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet." Slutcitat. Bibeln kopplar alltså än idag bekännelsen med förlåtelsen. Med andra ord är det viktigt för oss att inte sopa under mattan med våra synder. Och här predikar jag även för mig själv. För i min natur vill jag hellre gå vidare, stryka ett streck över det som varit, än att erkänna att jag gjort fel. Det är inte så jag vill leva, men det är något som jag trots det har så lätt för att trilla dit på. Den verkliga förlösningen finns i att vi erkänner och ångrar oss. Då kan förlåtelsen träda in på riktigt och sätta oss ordentligt fria. Det gäller i relation till Gud, men även till våra medmänniskor. Att erkänna att jag gjort fel och be om förlåtelse sätter mig fri. Och dessutom finns det massor av vittnesmål om
hur det även löser dem som har varit utsatt för andras fel. Även om delar av min natur kämpar emot, så är det så som jag vill leva. Att erkänna, bekänna, vända om, be om förlåtelse, ta emot förlåtelse och slutligen förlåta det som har gjort fel mot mig. Fast det är svårt och att jag gör om mina misstag, så vill jag åter och återigen komma tillbaks och igen leva ut försoningen i försoningsdagen. Försoningsdagen, Yom Kippur, var den dagen en gång om året då Israels folk fastade, bekände synd och tog emot förlåtelse. Översteprästen var i de olika ceremonierna en förebild för Jesus som en dag skulle bli det slutgiltiga offret för dina och mina synder. Översteprästen hade i vanliga fall en färggrann skrud med guld och ädelstenar, men på försoningsdagen skulle han klä sig i samma enkla vita linnedräkt som de andra prästerna. När nu översteprästen klär sig lika enkelt som de andra, visar det profetiskt att Jesus måste bli som en av oss, sann människa, för att kunna ge oss försoning. Jesus gav frivilligt upp den härlighet som Gud klätt honom med, för att födas som en enkel människa på jorden. Jesus växte sedan upp och mötte alla frestelser som vanliga människor möter, men med den skillnaden att Jesus aldrig syndade. Därför kunde han bli det felfria offerlamm, den syndabock som Gud krävde, för att en gång för alla försona människan med sig själv. Ordet syndabock, som vi fortfarande använder i svenska språket, är taget från en av ceremonierna på försoningsdagen. Överste prästen la händerna på en bocks huvud och förde på så sätt över folkets synder på bocken, som kom att kallas syndabocken. När detta var gjort skickade syndabocken ut i öknen för att dö och befria folket från all synd. Men det är viktigt att hålla isär orden syndabock och syndare. Den som gör något fel är en syndare, den skyldige. Syndabock blir däremot den som får bära skulden för något som andra är skyldiga till. Jesus blev aldrig en syndare, men han blev en syndabock som tog vår skuld på sig. Detta gjorde han för att bryta den dödens makt som syndafallet i Edens lustgård förde in i världen. Genom en enda människa kom synden in i världen, och genom en enda kom försoningen. Du och jag är syndare i behov av nåd och försoning. Om du bekänner din synd kan just denna stund få bli den försoningsdag som du längtat efter. Du kan bli förlåten. Du kan gå fri. Be gärna efter mig. Kära Gud, jag vill tacka dig för att du tog mänsklig gestalt. För att bära min synd upp på korset. Förlåt mig för att jag inte alltid förstått vad försoningsdagen betyder för mig personligen. Hjälp mig att från och med idag bekänna mina synder och ta emot försoning och förlåtelse. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Lyssna till sången från Golgata. Hammarslagen ekar än idag. En sång om befrielse, en sång om triumf. Min skuld är utplånad, ondskan avväpnad. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag kan gå fri, jag kan gå fri. Spikarna bultades genom hans kropp. Han plågades när korset restes upp. Jag är så tacksam, han tänkte på mig. När Jesus dog drogs ett streck över min skuld. Jag är förlåten.
förlåten. Jag är förlåten. Jag kan gå fri. Jag är förlåten. Jag är förlåten. Jag är förlåten. Jag kan gå fri. Jag kan gå fri. Jesus slet av dödens bojor och band. Samma kraft är verksam än idag. En kraft till befrielse, en kraft till triumf. Tillsammans med Jesus har jag fått nytt liv. Jag är förlåten, jag är förlåten. Jag är förlåten, jag kan gå fri. Jag är förlåten, jag är förlåten. Jag kan gå fri, jag kan gå fri. Spikarna slår sång, genomtränger dig. Spikarna slår sång, befria dig. Du är förlåten, du är förlåten. Du är förlåten, du kan gå. Jag är förlåten, jag är förlåten, jag kan.